Undersøk hvilke av følgende punkter som ligger på linjen. Ni kan gjøre på det her sättet at ni setter in x og y i ekvationen. Så at venstre led er lika med høyre led. Og vi vet redan at høyre led er lika med 0. Så vi måste se till at venstre led er lika med 0 också. Okej, vi tittar. Så 5, om vi använder den punkten, 5 multiplicerar med 2. Så tar vi 4 multiplicerar med 3 plus 2 är lika med 0. Så har vi 10 minus 12 plus 2 är lika med 0. Så 0 är lika med 0. Så i A, ja. B. Så har vi 5 multiplicerar med 18 minus 4 multiplicerar med 23 plus 2 är lika med 0. Så har vi 40, 90, minus 12, 92, plus 2, lika med 0. Så 0 är lika med 0. Det är också ja. Och sen har vi C. Så har vi 5 multiplicerat med negativ 2. Så tar jag 4 multiplicerar med negativ 3 plus 2 är lika med 0. Så har vi negativ 10, sen plus 12 plus 2 är inte lika med 0. Det här är nej.